God dag, velkommen til dyst her i høllini og Hálsi. Det en toppdyster i beste kvinnedaltene og i midten Neistin og Kyndil. Det altså de fremste linje i kvinnedaltene. Det finalelinje fra stepafinalene for 3 måneder siden. Ta vann Kyndil, har vunnet stepafinalene ved 5 mål. Finalen enda i 26-21 til Kyndil. Hesberg linje har altså spalt trudjaferier 4 år og til så i landskappingene. Her har Kyndils kvinner vunnet 2 dyster. Først vunnet der 9-18, altså vi øynemale, og i september måned, og i desember vann Kyndil vi 2 mål, 9-16. Her i midten var øysen i en annen dysterspalter, 26. oktober, ta vann Neistin, og der snakk sagt halva og Kyndil av han dagen, vunnet vi 11 mål, 28-16. Berlin har jo heimavøtt her i høllini og Hálsi, men i undanfarne landskapet det altså til Lie som har haft offisielle heimavøtt som har vunnet. Skal det halda seg, så blir det altså Neistin som får dreie langere strøy ut det, men det får vi så asutja om en gåan tøyma vidda vid hver vinner hemtan dysten. Stiatalvan tja i kvantdaltene, beste daltene tja kvinnon. Her Neistin altså 8 i løtene. Her var 26 sti for 15 dyster, med en Kyndil og ørenplass i 24 sti for 14 dyster. Så her det altså 2 sti av måned, men øyne Neistin som har spalt en dyst flere enn Kyndil. VP at 3 plasset, der var 16 sti for 15 dyster, VUF av 4 plasset i 13 sti for 14 dyster, så var Stjøtnan og STUIF og avgavis 5. og 6. plasset. Begge linjer var spalt 16 dyster, Stjøtnan er 60 og STUIF hever 4 sti. Vi da finner dommere selen til dagsens dyst. Vi begynner ved Neistin, her Frøya Petersen i Malen. Og så det Susanna Nolsøy, Lilja Moore, Birgitta Ingolfsdøtter, Eirberg, Barbara Johansen, Marion Danberg, Asa Damannestabø, Margit Veie, hun Øsne Malverge. Og så Brynja Høy, Frøya Adunka, Taurata Torstensson, Gunfrøy Nolsøy og Jacqueline Doros. Danilo Gagliardi venjere til Neistin. Av Kyndilslinjen, her det Maja Dragibolic som begynner i Malen, var valgt til dagsens løykere i stepa-finalen. Hinner løykerne, altså uteløykere, Anja Eliassen, Bara Hansen, Asley Sonadøtter, Bjarsta Johansen, Gudrun Restorff, Anna Brimnes, Sona Hansen, Birgitta Morsansdøtter, Helena Akrakostøyne og Tori Arke, og så Tomma Petersen og Øsne Malverge Kyndle. Dagsens dommere Gerst Hansen og Arnar Dam. Og tar av her bruksstatisten i gongt. Lagt upp till en rättligt spännande dyst och vi kunde fortälja att av Kyndilslinjen här och Guri Esberg och Anja Hammer inte tökar. Anja Hammer hon vid baden. Så hon vill nog inte att söka 4 bils. Och annars Guri Esberg också ute hon har brått sig nösarna. Annars Linnon här det bara Hansen som manglar. Hon är ute vid Skeia. Och så det flera som har lukat spela shot om tar dreast vid små snotter bei Marion Damberg och Frøya Petersen som ju lika lagare. Annars Linnon här var alltså små skejar som tar dreast vid Marion och kurs vid foten och Frøya och knänon, men som vi såg på alltså av öllon och lötne så tar druva shot om tar kanske häva små snotter att dreast vid. Her første minuttens spalter, så er altså 0-0 her i midtelen Neistin og Kyndil. Så Kyndil vi størst av noen Anna Brimnes midtfire. Her er nummer 9 av Rydsjøen. Frøya Petersen kommer väl från början. Bjarsta röcker inte som bult någon så görs ni en sån dyst och i dysten någon i mitten cykel spelarna Bjarsta Johansen och Brynja Høy till alltid spännande att se här till 2 av främsta cykelspelare i landet någon på agrutnar och klarar att kämpa till alltså till följa vi så någon spelare. Maja pura tryck i mål någon här så att de blir ingångsstöter för upp och smäcka till.
Så byta där Anna och bara mitt fyra nu. Över Suno av Batchenon. Tori av vänstra vånche. Anja Eliasen av högra vånche. Och så Bjärsa Johansen i strykene till alltså Kyndilslie som spelar i lötene. Tjanastanon Lilja Moore och högra vånche, Arberg och högra Batche, som Marion Damberg och Brynja Höj i midvägen här, mitt fyra. Spelar ingångsstöter av vänstra Batche, Asa Anastabö av vänstra vånche och Sofia Petersen i Malmö. Anna här, Bjärsta släpper inte till handabölten. Sona Fröja klar vid lappan här. Så Kyndilslie och jag ser välkänt och 5-8 vägarna som tar har haft går runt vi är. Sona Hansen som ligger nog så högt uppe. Marion Damberg, här kommer första målet och i Neistin och det. 7,5 minuter skulle det gänga. Neistin lägger sig 8-0. Skottet för fram vi här Chaparo. Tentar få att skjuta lopp och köra. Han har varit airbild så det ska vara här. Tjanastanon byta, släpp fram vi. Att ha varit till ett 30 meter kast. Det är så att manslinjen kör här som barnfellow någon alltså Neistin och Kyndil hittast efter Hondbóltur. Hondbóltur strömmar vid ösne. Så här är alltså en dryck för Hondbólts som det över i höllini och Hálsi. Det är en näka och folk inte kommer men det är inte att säga att det är näck för Asgårdar. Här är väl plats för flöjre. Anna Brimnes ska hon bara färra själv eller kan göra något av Tori Arke. Hon plejer att vara nog så trygg men det blir inte inställa kanonerna rätt här från början. Tori Arke skjuter väl fram vid. 5 minuter färner här och i höllini 8-0 till Neistin. Det är ensamma alla målet har kommit alltså för halvnören minuter så gärna tar Marion Damberg lägger Neistin framom. Och det är inte, ja det är ganska akkurat så en ting som har gjort att Lina skulle lycka komma igång. Det är så att det är runt vad ska det är överskärmen som Jerry Kyndil bollen här. Det är inte äntligen att vi att här kommer till såna här avslutningar kvar av linon. Maja har haft ankra bjärching och fru ankra men annars det kan ska vara center spakt här börjar vi. Vanna flyttas bollen kött Kyndils kvinnor. Lilja är färden här med Arberg vill för själv är rösten stäcka där Font kommer hem här Lilja Moore. Här är 2-0. Har Brynja Höj som var klar och värchen här att sända Lilja Moore av sted och hon ökar alltså så är 2-0 till Neistin. Anna Brimnes så att nästa vägen är klar värchen här. Lilja ligger högt uppe och väger. Det är kvickare av foton och det är inte som ska till för att det kan fyrjas ner Kyndilslinjen här. Bjärsta vill väl packa in den jag strykne men släpper att lukka väl till skott för minka om munnen för Kyndil och i samma omfärre för Arberg och en avväring. Bjärsa Johansen alltså vid första Kyndilsmålen och det. 6 minuter spalter står man 2-8 till Neistin.
Ja, vi har löst fast här. Eiberg släpper sig av i bollen och kött. Alltså nästa början släpper i igång. Vi får stäcka av en så det till andra plats tja Eir att fyra. Lilja var ösne färgen. Och Maja klar vid foten här. Asa vid returen och så är det 3-1 till Neistin. Asa nästa bör klar vägen här. Fick fötter av bollen som kom ut efter från Maja och i Kyndilsmalen. 8 minuter spalter här. Stövan 3-8 till Neistin. Oj, blir det ingångst efter. Släpper en sted. Tori Arki som öjliga fick hemma efter henne. Men ja, färgat den förrän Neistin så mycket att Birta bränner att ha skåte. Men tar vi så som ett kast till Neistin. Plats till Eiberg av färgjöknen. Ta väl och Neistin gör Maja vid Bjerging, men här blir Eir Øsnefeld så mycket hörst av en att det är brottskast till Neistin. Så just ju kvar det är som färgas att gola kors av ut. Det kunde väl lukt till att det var första Birta Morsenslöfter som var inne och fick det. Ett kvar av här. Maja Dragobojic. Hon har ordentliga spats i höjta hessa senaste lötna och här pilkar hon alltså brottskastet tja Marianne Danberg. Till just hon som spelar bäst av Kyndil och i lötna kan man säga. Så Maja som helt Neistin hon från att ry montan Kyndil. Kyndil manglar mål simpelthen. Norskast 20 minuter här vid 4 halvlek och Kyndil har alltså bara skått 8 mål här till. Det stång ut. Kyndil Bjärsa Johansen är i tornen. För Fädren och tar ju ögen i annarsta bunchen. Men det har varit lätt Kyndils mål här. 3-2. Det är Bjärsa Johansen som har skått bägge målen. Vägen in i striken här efter att bara Hansen har skått i ett dunderskott som brast ut först och för ut efter till Bjärsa. Så fick Neistin bankren och Øsne några allvarsår vi av någon. Alltså nästa bö. Birta ingångsstöter efter Maja och i Kyndilsmål någon som bjärkar. Det var verkligen från det startspelet fram Maja. Och blev Øsne dagsens lökare och i Steipa-finalen 4-3 veckor sedan. Hever flöjde för Averbusch startspel. Outjust en av främsta målvärden i landet någon. Släpp short till skott. Neistin och tar ett Argera men så bjärkar Maja. Vi har dömt emot i oss var nästa bö och ta mesh att Kyndil kan färra av steg här. Här agrutnar i nästa vägen så kör vi tar och skjuter efter Kyndilslagarna att lucka där nio kvar för att få bollen och så som här att här stjäla och sen ekva bollar. Det visar sig vara rätt effektivt. Marianne Danberg.
Nå för att hon var så mycket väl ullaten innanför Marion Damberg. Här monter blosan för även. Jag har spelat i 12 minuter här i distan med till Neistin och Kyndil. Och till Neistin som är 8-3-2. Ikke nekk mål i sånne distan her til... alltså, här som är närt att efter så kör vi det gott om kvoi till Maja Drager Boljic och Kyndilsmål någon som har stångt Kyndilsmål nu en goda löta. Och i hinnan någon visar som att Kyndil har ringt vi att släppa till skott över. Nästa vägen är kvick efter att de bollen här ställer nekva bollar och släpper skjuta lopp in vägen. Får då så tjå om tar släpper jucknen hesa för Kyndil. Anna Suno. Så här skjuter jag på karriär nu i nästa vägen. Här så att ränna skott här från Bara Hansen. Och från gott av Slannon och hon jaunar för Kyndil Bara Hansen så nu är 3-3. Och över om här så är pura Fritz Arberg men det jag vet inte om Birta sa till han men valgte ötten för en ikke at røyna han vägen. Det var så mycket så kanske inte hålljarsta ut här Berg här. Tar vi Kyndil som istället släpper i all upp nu har spelat i 14 minuter. Så var alltså 3-3 till snack mål i sen det till att hålla skilla. För det som skjuter det Bjärsa Johansen skott 2 Kyndil Bara Hansen 8. Och Neistin någon är det så i Michelagar som har skott i ett mål Lilja Moore 8, Marion Damberg 8 och alltså Anne Stabbe 8. Blockaren ständer väl här men han mäter domaren att onkor nästa lökare för in i måltöjen efter som bollen någon tar över alltså Kyndil möjliga för att arbeta allopet. Så kör vi det åter hur vaknar där är i nästa vägen. Marion Damberg har inte första bollen hon hapsar och där. Kyndil har öliga ringt att finna Leisland till detta att släppa jucknes av vägarna här. Stanta kompakt nästa gentnar flyta sig väl för karriären, hjälpa karriären väl. Det skottnes mer kom nu tror det tar simpelt inte att boja mer. Domaren Nästan så här tändra ut ganska synd mer än Kyndilsli här från början. Det har ganska samma vid Steba-finalen som var för någon vecka sedan här Kyndil. Alltså immun till Kusion här så på linjen så vunnit där samförande mot nästan och i Steba-finalen. Kyndil inte vi vinner vid 5 mål om ta. Och det här märker ju att Neistin väl saktans eka för spelarna eka tändra att få revansch här ute. Här till det så i stora mål Maja och Kyndilsmål någon som ständer som en skant sig här inne och väger. För så han det är hjälp från Kyndils vägen i här. Är släpper så ordentligt framåt här. Vi kan inte ta nå i skotten här för oss nästa med kast. Så är det Neistin som har valt att ta time out här. Man kör en stäcker i en minut.
Støvan altså 3-3 i middelen Hesebæge Liene, Neistin og Kyndil. Han var altså spalt jo et godt kvarter her i 4 halvlek. Klart att ta spel i uppåter här. Alltså spalt och 16,5 minut i 4 halvlek. Støvan 3-3 i middelen Neistin og Kyndil. Blir det ingångsstøtter og fralukskåt utifra. Legger Neistin framom. Det var första Neistin mål i en goda löte. Sona kommer in av Mia Kyndil, alltså hon som är spelstyrare i lötene. Går som restar för Östning av batchen här, så kör vi ballen. Så det är Anna Brimnes. Man kan ska få henne ordentligt igång till Kyndil. Hon släpper ju röjliga till skott. Är annars en av störskjuten till Kyndil. Så där Bjärsta Johansen. Fröja Petersen, alltså Östning kom nu i action här. En fralug bärching från henne. Här kunde Neistin helst inksar ett brottskast. Men ta med att det inte har varit 20 meter kast i stegen. Så har vi att Kyndils avskåren i Östning räknar vi här. Det första vi höra till avskåra fjöltna här i høllini och det. Och Stonchen spalte inte vi här. Det har vi Marion Shed. Så det om Kyndil släpper framåt nu att det kommer i skjuta lopp. Ganska mer ett airbilge kontra som vi såg här. Jag tar det mer etablera i allopspelet. Här har vi inte haft så goda runt vi här till det. Här var ringt vi att spela sig till öppnar Malmö-läkar, Kyndil. Jag var helt så short att finna showtallops maskinerna, alltså välsmorda maskinerna som heter Tori Erke. Hon är helt så short att komma i tärstövnar som hon plejer att komma i hopa till. Men här kommer Sona Hansen och Jaunar för Kyndil. Och det är nog mer av hans som Kyndil ska leva. Jag ser skotten som kommer som ett slag överraskelsesmoment här. Där fänkar Neistin och han skriver på innan. Bjärsta Johansen och det är alltså stora hon som gånger 8 här till Kyndil. Liskibaren, strykespelaren Bjärsta Johansen skjuter sitt 3 mål i det. Och så är Kyndil alltså framför dem. Det här var första för i det att här är då 8-5-4. Vi har spelat i 20 minuter här i 4 halvlek. Birta till Eir. Mariona. Ja, Tiger och klarar i Kyndilsvägen. Halta alltså skjuter någon väl från att släppa till skott. Spel in till Brynjo. Var kanske inte helt fyra gå på henne. Så här är avlevering.
Så det alltså Birta Morstansdötter som kommer in av strykna till Kyndil och det kan ta så om att det är ganska större mån Bjärsa Johansen som hever Kincha 8 i alla spel någon till Kyndil till från hon som har skott flest mål och hon har ösnä vurst en ölen vilja in i strykna hon över barst väl och ta mest chans det ösnä att hon är ganska synder med och ska ha en stake av som ska hålla en hollandist. Men det kräver alltså att hinner ta uppåt och alla spel någon. Maja hon ständer framvis lukar väl i Kyndilsmål någon. Var kanske helt inte ta alla bästa skott och hon fick emot sig här så för. Alltså det är såna där som kommer in av Hvonn till Kyndil nu i övergång så att det spelar 2 mot strykon. Så där Sona om hon kan släppa till skott. Det går runt, nej, släpper helt inte ordentligt framåt för att så kommer det kast av in. Domaren har armen av loftet, har tog mig boja mer till och sen tar vi sucha star mot Kyndil Kemnian. Det är inte först för att det blir avare mot den nolla Brynja höj, men Maja Dragivovic en affär in i Kyndils mål någon. Ständigt som en bramter kunde alltså stäfesta långt nu. Ja, han har inte sett till Brynja höj, alltså strykspelaren till Neistin. Hon har inte finns något arbete vi in i strykne. Här var det så shot all upp. Så bara Hansen spelstyrare till Kyndil här skifta öliga. Så röjnar vi nek från Imeskon kombinationen här i alla spel någon. Det visar sig här var också ringt vi att få att tar vi upp normal möjligheterna. Här måste det vara här måste vara nervis som man säger. Chatori Erka men här var alltså flöjta. Arenda kom så långt. Här så John vill alltså fänga bara här släpper inte stat och jag tar standa väl och i nästa vägen så alltså nästa bö. Ja här släpper de fram vi Majo i Kyndilsmål någon. Hoppar jag alltså ösnä nästan alla vägen in i målet vi bult någon. Och här jaunar hon alltså 4 Neistin och alltså nästa bön står nu 5-5 vi då har spalt och i knappar 24 minuter här. Alltså nästa bön är ja vi har som all någon toppskytte här till Neistin. Hon har skottat 2 mål annars är det också jämnt bort till 5 målne. Det tror jag lägger som har skottat i 8 i past. Här kom Frøya Petersen ösnä till Arbeids. Kom äntligen ett skott från Kyndils allop någon. Men välbjärka tja Frøya. Gott plats här ute till Berg som här så för var inte helt ute av Hvonn någon till att alltså nästa bör nog spalt mitt 4 och ta för Kyndil Svenjaran till att ta time out. Berg alltså här kommer ösning av målskytta listan till Neistin. Står han alltså 6-5 till Neistin i lötene. Lilja Morris går till 8, Birita Ingolfsdatter 8, Berg ösning 8 nu, Marion Damberg 8. Och så är det alltså nästa bö hon har skottat 2 mål till Neistin. Kyndil är det alltså framvis Bjärsa Johansen, strykspelaren, skottat 3 mål. Och så har bara Hansen skottat 8 och Sona Hansen 8. Men alltså det säger helt inte om standen här ute i någon. Vi närskast hållöjtje, vi har spalt i kadden 24 minuter och stövan alltså 6-5 till Isnek mål att skriva hem om till Berg och tacka vi en flexibler eller väl skipa är nästa vecka avgrutnar nästa vecka och Kyndil så alla som kanske tidigt uppstäcka i löton av öle ringt vi att släppa jöknen och hin ända någon är det alltså ösning större mot Maja Dragivovic och Kyndils mål någon som väger 4 till Kyndil. 24,5 minuter spalter, så det var 6-5 till Neistin.
Och blockaren ständer väl här för Bjarke Möte och så är det skjuta lopp här. Han ser nästa bö. Maja drar bollen. Chesafer. Färron vars 4. Så dömer han alltså här. Så kommer det kast till Neistin av en och Øysne. Vi är nog överräck av in alltså nästa bö. Ja, Birta kommer till att tråka sig nu i Kyndilsvägen här. Det har vi också dömt emot igen. Kyndil möjliga att svära efter här. Ja, och ger faktiskt akkurat det samma som i hinnan. Och så är det alltså nästa bö efter. Maja, Bjarkar inte är så för. Alltså nästa bö placerar han väl bort fram vid anledningen till Maja och i Malnon. Och så är det alltså 2 mål av Moni efter. Neistin har 8-5. Bara in till Bjärsto som kommit in efter strykarna och här kommer alltså nästa bö att lite under ta i Bjärsta Johansen fettler till jägar här. Att ha spalt så väl är vad Luka väl så är skjutlov finns allvar som man ska göra alltså nästa bö här broadcast till Kyndil. Anna Brimnes ska hon skjuta sig första mål i det. Här ger hon här, Anna Brimnes. Det är nästan som en fotboll. Fria Pedersen fer rattan ved, men Ola att fänga handan bulten. Och Anna Brimnes alltså ösner nu av listan hon i målskjutar till Kyndil. Skjuter sig första mål. Och minkar Monen stövar nu. Stövar nu 6 till Neistin. Birta inkast efter ett dunderskott av batchen här och det är akkurat så är det Tamdama Sucha här i Neistin levande av Askara plats nu kommer det flera målskjutningarna. Kyndil svärar kött efter i hinnan ändan här står han nu 8-6. Här fick vi så Sindra och Fera här. Det är ganska så sista spräll en halvlek tja Baun Linon 2 minuter efter till halvlek och nu alltså broadcast till Neistin. Kommer från något så kommer in att skjuta det här broadcastet. Skorar här Maja drar bollen annars när vi är Bjarka men kom från Färan fram vi. Och så alltså Nucho Shea. Himmel högt upp om här tja Suno Hansen. Narskas sista minut i förra halvlek. Birta inkast efter Reiner att släppa fram vi här för att tjuta med kast av en. Marion Damberg här var plats kommer slängt in här är Birta att klar är returen för aktum lastarna till Neistin nu är alltså 3 mål av Mone Tucho Shea Narska stasni halvlek och för några har stor mental antydning för Kyndil att här få skåra här på 4 halvlek till att 3 mål till att lucka väl en hamplig Mone här i en distans som är så målfattagare som häsen.
Men nu så senaste lötna är inte bara fairkomna målskjutningarna. Anna Brimnes, men skottet för fram vi här och touch sekund här nästan har möjliga för att svara efter, men har vi så färsha bort vi har sig allvärnsna så Björsta Johansen kan de få alla vägen själv. Nej, tojen renner undan henne här. Till halvleikor utesnon emellan Neistin och Kyndil. Stavan alltså touch tjej. Nå, ja, att tror jag med kast ska sjön det täkast. Aren. Så är det här om Anna Brimnes släpper ut jöknen häntan muren. Jag bara inte i platsen. Det är nog Marion Danberg som fär händerna av. Så tja, Marion Danberg hon tar sig alltså till armen. Det var inte allvarsamt som bäger här. Hallegor utestående mellan Neistin och Kyndil här. 3 mål av månne. Neistin och 8 touch tjej. Vi vara efter vi satt med halvlek om en löte. Här öjlig gänger av tonlösningen här i höllene. Vi får ösning att hålla halvlek och vara efter om en löte. Ta i sättning halvlekar för att börja utestående här mellan Neistin och Kyndil.
Så försökte jag vara klart till sötna halvlek här i høllini av Hálsi och dystunum mellan Neistin och Kyndil. Halvleksstavan alltså 26 till Neistin. Som av papiren hever heimavett, självt om de flesta kände vita att Berlin spelar hemma här i høllini av Hálsi, men det är alligan också stort lite att tar trutchafernar Thailand har hitst för och här som kappingar någon tar det alltså hemmalige som har vunnit. Kyndil har vunnit 2 och Neistin 1. Och där är det Neistin som är hemmaväl. Så jag vet inte om det är en sån en faktor som spelar in till sånt i rör skick att det är att det är så fär om det men tillvilt nu så vill jag att det är Neistin som är 8 i lötna. Men här är alltså inte outjust. 3 mål kunde hämtas in efter på öliga stora tog i Hondbóltur. Och det ska undra mig om inte Kyndils vänjaren och Kyndils lie överhuvud inte hever tåsa om det här vi allopspersonen och i halvleksnon. Vad är det man ska göra för att leta nästa vägarna bättre upp? Så så som det har funnit rätt svärne till det här. Här kommer jag från ett system på den här vägen. Låt oss se att Tori Arke ute av vänstra vantje som nu alltså kommer i övergång till en spelare som hon har inte mal skott här till i det. Här kommer så ett mål till Anna Brimnes som lägger 4 här i 17 halvlek. Som tror Tori till dömes alltså en av dem som player shot en mål player en neck shot all upp och hon är simpelthen inte väl att säga en till så ett vapen som tar konto finns stora glädje av att sätta verk. Hinvein hävda very hamplet cha Neistin Maja har gått nog steg i väl i Kyndilsmål någon. Men här var schon inte haft halt så ringt som Kyndil vi att slappa till öppna målmöjligheter. Här är och flera färder kommer halt när. Alltså har ankor varit inne i måltiden någon så tar jag väl Kyndil en möjlighet att rätt. Alla i batten så här snöja sig in. Alltså nästa bö. Väl spalt skjuta lopp här till Neistin och alltså såna dotter vill alltså ösna kort ut här. Hon renner vi hem och hon fär så stäcka alltså nästa bö men det kostar en utvisning och så ösna brottskast till Neistin här så att det går från alltså kommer in att skjuta till det Jordan Neistin i 4 halvlek är alltså en spelare som hon har skia och för att inte spalt för fotlar styrke men brottskast ja hon dår att ta det hesa för sätta absolut inte så väl men här ligger ju för i 4 halvlek. Stan framvis 28 här alltså har spalt i 2 minuter här i 17 halvlek. Neistin 8 vid 2 mål. Vi tänker oss efter Marion Damberg så plats ut ja vänch någon tja Susan och Natse men Maja efter ständer här som skall i mål någon så alltså att nu tar i Kyndil kommer i all upp att här
kommer ikke særlig nek fer i spillet til dem. Det sinter gänga, det nog så stationärer att där spela, flytta simpelthen bara bollen runt. Och ta i tempo i kommer så det som här till dem så att Anna Gera så lite kött fältskift själv och röna sätta sin trafera. Och här så kör vi det åter chans så. Det är inte ta skjuta flotande spel chatamon. Här Anna Brimnes vi skottet tas oss ganska synd väl Arden att skottet för att komma och hej Fria Pettersson Östen se och i nästa mål någon. Blir det enkelt efter rensa point och i Anna Brimnes och i varje person här. Så domaren armen av loftet, han kör dock ska hämta nu, ta kommer från Erberg och ja, Hvonn och hon placerar han väl och i mål någon här. Ökör för Neistin så är 11-8. Helt med tälja upp i flöjt en tror i fet, men det var så lukka mycket. Här var Bjarka in till Fröja. Birta. Marion Damberg. Så kommer Asa in natter att spela Mini här som playmaker. Marion ska lucka ha Tamar alltid som bollen hon här ta Färon inte nå tulja. Här kommer så skjuta upp från Neistin. Asleson att efter Bröster ut först tredje här. Att det ser ganska syndrom mentalstövna cha Kyndil här. Det viskar inte helt a nivå vi tar som vi vet att det är då som tar med landa vurst i Steipa-finalen för inte längre till igen. Här alltså tvärsöje som bjärkar för så rönnar där efter vi skjuter lopp i här. Bjärse Johansen för plådera sig framåt och de skott i här och minkar om munnen för Kyndil. Så är 11-9. 6 minuter spalter här och i sättna hålla inte och står alltså 11-9 till Neistin. Himmel högt upp om här till Susanne Nolsøy. Så mycket mer manglar i harspix av bollen någon eller vad det är som följt i här. Så spåringen om Kyndil klarar att minka ner i 8 mål. Alltså det är 18-4-2 mål nu, 11-9 i lötene. Och här var det hyllna spel. Sinde Frejar i vägen i tjata i månen. Så senast lötene här var haft flera skjuta lopp. Det är en som trillvande vi ferien och i allopspelen. Det är så skipa som är så här man väljer bara knappliga shoulder för upp och skjuta och det är alltså nog så lätt att läsa out nästa vägen och här Brynja höj väl funnit här. Birta finner Brynja in i strykne och så är knappligt efter ut 3 mål av månne. 12-9 till Neistin.
Brynjahöj som alltså ökar för Neistin här. Han har spalt i små 90 minuter i sättna halvlek. Och så efter gånger Hondbóltur här till Ölja. Gånger inte kött. Så kan de få skipa spel och lära här till Kyndil. Anja som räkar ståncherna här. Och Neistin fär handbollen. Nu rycker där till att sätta Jacqueline Doros in annars talia. Hon kommer här. Kommer nog ut av vunchen att spela. Arberg vi skåte. Och ståncherna här var så stänkerna till så impast i det till stånk ut. Chabaon Leon. Så det ut att bara vill ha akkurst system i verk här. Röna få sin skipa och allopspel. Det häver större mån vi ölla till viltarligt kvad vi just i allop någon. Här efter en fejlalvering Marion som kommer ut och hapsar en bult här. Så då alltså nästa bök för möjliga häver hon Arberg för boltrand i jöknen. Öcher för Neistin så är 4 mål av måne. 13-0 till Neistin och i samma omfärd teker Kyndilsvänjaren Daniel Gadorico allt jag heter. Teker timeout. Och stövan är alltså 13-0. Och det är inte tombola chans när man får till dyster här som Baun Leon. Alltså vi först får man väl spaltar, taktar, ordentliga spännande dyster. Och så är det för man rönar avsmörjningar. Alltså till dem så Neistin 4 år vunnit vi höll 11 mål och Kyndil. Och annars var hinne på dyster som Kyndil vunnit till över vi ögonen och så 2 mål. Så till över jaunar uppgörer. Och så det dyster som ut det här ta teach pressure som vi såg sällan när vi snär floatande spel någon Kyndil till just allopspel fullkomliga 8 hoflå. Tills inte till viltarligt kanske ösne. Och så jag är till Neistin som är 8 vi 4 alltså 13-0 här. Han var spalt och igår 20 minuter i 17 halvlek. Och efter händandisten så för färra mansligen så här som Baun Fellow någon ösne att spela och till sån den distor som vi ösne färra ströma. Nu ska vi lucka avgreja Kvinnuhondbóltsdystur först. Kyndil här i allopet. Ja, där standa väl nästa vägen. Så vi markerar för Nölle. Tror vi har också hämtat nu där Marne. Som restar för ända med bulten men armen är framvis uppe. Alla börjar inte av något att det är blockaren som teker. Här så ett skott som ända för bläster ståncherna. Nu är inte halt men till näck skott i det som är färna stänker först och till baun enton. Och till ölja står om hon stånk ut. Jag vet inte om vi då ser näka skott för stånk in. 4 mål av Moni, alltså Neistin nu vi möjliga för att öka om lösterna. Marion Damberg, tar Geron här. Så är 5 mål av Moni, 14-0. Här luktar det sin av att Neistin nu för att rymma undan Kyndil. Här var mäkna att lukka där ner i varje parten och här var ösne finns skåtene fram vid Majo i Kyndils mål nu så ena så lötna.
arke, och här så kör vi ta ännu en affär till stånk ut. Tja Kyndil och det. Domaren har armen av loftet, skal också hända till Neistin och nu. Tar vi blir det ingångst efter, men Maja för Bjärka utan starvis troplagar här. Har spalt ut 13,5 minuter här i dysten, eller i 17 halvlek. Neistin nådde vi 5 mål, 14-9. Nu ska Kyndil alltså finna det här rätta giret fram om det här inte skulle vara hekta här av i sin dysten här. Så finna där Godsen Restorff som kommit in av strykarna och släpper fram vid Fröje Petersen och Neistin för minka om honom för Kyndil 14-9. Røynes vel, tja Marianne Damberg i løtene, 15-20. Kommer nå på 3 mål, om jeg har skrasset alt rett her, og det som også ser meg skjøret, det her Neistin, eller alt for en skild der bortsett fra Kyndil i det, at det fløyre om å skjøte målene, simpelthen. Blir det inngått etter Arberg, Marianne Damberg og Asa Nestabo har alle skått 3 mål i pers til Neistin og nå. Tja Kyndil det simpelthen her har Bjärsa Johansen skått 4 och så det var Anna Brimnes skått 2 och annars 4 lökare som har skått för sutt. Och kvarter efter att spela här av dysten 5 mål av Mone, 15-20 till Neistin, och här tar Neistin-vänjaren alltså en timeout. Alltså stäfasta här att Neistin Røynes bättre än Kyndil här till och hesen dysten och det. Men det är inte till att säga Arden från man undan mitten Heseberg line till så att jag har spalt så för i arm mot Kvinnuhondbóltsdystur. Kyndil vunnit 2 färger och Neistin alltså en affär. Och så är det Sean the Stape finalen till senast Heseberg line hittos. Det var för Simon Vikonsøyan. Ta så vid ett toppmotiverad Kyndilsli som spalte rätt och väl atlan vägen alla avtaler var hiltnar allt blev simpelthen just efter boachne och ta vunnit där alltså vid 5 mål. Där är kvart så är hänt från ta till nu ta då vi skulle säga att här just jag vet inte det just 14 stunder eller atlan för kreativ var kanske alltså där finner jag att det rätt att lösna där och i allos passion. Nu räknar det så att man Sverige Marianne Damberg och här en fel avlevering till Neistin. Det är det kvar utanför en så mycket till Neistin att Kyndil nu släpper Røyne svär efter, men här ett halvforkulla skott här från Anna Brimnes alltid. Fröje Petersen ånka trubbläggar av här som skott någon. Anna Brimnes bryter
Push fra här och så det tar Hvonn tar här var vissar. Bjärsa Johansen, Tori Erger, Øystein klarar i revansjen. Hinner med igen. Det går som Restorff som taper mentala uppkörna vid Fria Petersen här. Fria Petersen alltså för pilkanda bollen även och center som det brinner höjast det här men här vill hon så löst upp i alla upp någon. Neistin ska lukka finna ut hur där skulle handfärga detta här sammansvärjorna som Kyndil nu det ska upp i. Marion Damberg som blir mansvart. Arberg rönner affär själv ett skott som inte ordentligt är rätt inställda. Så det hämtar klar fänka Neistin ska en bön här i alla upp någon Kyndil. Godson släpper alla vägen i köknen men tar vi dömt emot igen. Jag vet någon var som till fet att allopsvittla eller vad det är. 13 minuter efter att spela här står han alltså 15 touch till Neistin emot Kyndil. Aklendoros, jag röner att snurra bollen i Mali här och så vill jag det här var att döma för att Tori Erger stämde i Malta någon tar hon tar handa bollen men det var inte dömt. Tar med inte att här är några skoft för fram. Anna Brinnes som letar efter Bjärstuen ja strykne hon vill packa så mycket väl in här inne. Så tror man då att höra mer av nästa bunchen Erik Magnussen och här vi alla nästa bankaren för gola kors här. Ja, det är förresten värsta att här var vi. Alltså, jag hade till vi en minlota stöva. Nu var det som det kommer annars rätt. Ja, okej. Här kommer 2 minuters utvisning till Marion Damberg som vi kört ut nu. Och mycket för helskap så är det alltså bara ärofär ut någon att en spelare är ute i 2 minuter. Så är som det tror jag att ta sig något om intensiteten och i varje spel någon eller i spel någon över det är svårt att helt vittla show vi tog i. Men nu alltså Kyndil 2 minuter i Marlota ta kunde givet Diamond omkring upplagda möjligheter och här så en 2 minuters utvisning att träd Arberg som läggs kort ut i 2 minuter. Nu får jag halta att Kyndil ska slå till om det här skulle svära återhusen Disney är 18-4-5 mål men nu alltså 2 spelare flyger av vattnen. Och där börjar vi en brottskast här Anna Brimnes. Efter stånk ut, Anna Brimnes färron, returen, ja, här färron loppar han in. Så Jeva där kör öliga goa tog i Neistin och tävlar taxera beina vägen. Så jag alltså hos trustar där är det. Här är det bara 4 uteläkare. Och domarna har haft armen av loftet, lyckas igen alla på början och ta ända så här vi någon lätt skott till Majo att bjärka. Så är det ju Kyndil så ju kört ut till Atlas är att köra så här ton och nästa vägen nu tar det vill jag easy här och alla upp någon. Nu kommer så det skipar alla spela här i gott plats. Efter är det stånk ut till Kyndil. Det är simpelt en stånk ut där Kyndil och det. Och hatta kommer allmäntliga väl vid Neistin och tar är alltså 2 spelare färre av att någon och stänkerna hjälper dem och näka så väl tar Kyndil äntligen släpper ur skottstöver.
Ja, så var det inte kväll Brynja har ju vantat för att hämta här. Tori Erke för alltså stäv i bulten, eller Kyndil för att stäv i här. Tori Erke, lägger hon i ståndstan, nej. Hon skorar. Så är det 3 mål av Moni här, 15-12. Tori Erke alltså vid första målen i det. Så är Marion Danberg slappen in efter, så nu alltså 6 emot 5. Och täver inte lunch 4 sekunder så släpper Arberg och Neistin. Det vill säga till rättliga snickarles sloppet tja Neistin någon här lötna här tar över 2 lägare färre av ett någon. Och här var alltså framvis så att 3 måls Lorslo och här är då Här är det 8,5 minuter efter att spela autismen här. Alltså Neistin framvis 8 vid 3 mål. 15-12 är stövan nu. Och nu alltså Berlin fullmanna i efter. Så hör vi då att Oskar Fjältner är och vi i bakgrunden här. Armen är uppe till domaren. Hon här ska också hämta nu till Kyndil. Anna Brymnes finner Björsi Johansen. Ja, hon är nog skulle skåta. Att hon får en mån till att domaren inte tömde att boja mig. Alltid fram vid mansvägen. Marion Danberg är framvis inte aktiv parser av allopspel. Men hon blir mansvärd. 6 minuter efter av dysten här. 3 mål av Mone framvis. Neistin 8-15-12. Så släpper Marion Danberg upp i. Birda ingångsstöter. Fintar sig framvid här. Snurrar runt om sig själva. Och ökar för Neistin 16-12. Så är det Kyndil Svenjaren som teker time-out här. Är 8 minuter efter att spela. Står han alltså 16-12 till Neistin. Så spelar det upp efter här 6,5 minuter efter att spela. Framvis 4 mål av Mone till alltså Neistin som häver Monen i den. Anna Brymnes och till Tori. Bara Suna.
Och efter helt med höra stångarna här ösne. Det är ofärtligt så näktar har varit stänkarna ur det Kyndil. Jacqueline Doros fer i Jacqueline här och öcher så är det efter 5 mål av månen. Så är Seijan 12, 5,5 minuter efter att spela och här som dysnon. Och det är alltså här ska också helt löje hända om Kyndil ska komma tror jag att det skulle finna ett helt annat gear fram om det skulle göra så nära som helst vänner om att få stig på sjuren dysnon här. Björsa Johansen till en fin början att få henne igång där. Hon börjar väl i förra halvlek eller i början av dysnon. Och så hur det inte strilte att finna henne tja Kyndil. Alltså för att nästa så är förra mål att Ramona säger chans 13. Det är fullkomligt omotiverat det som vi söker från Kyndil här. Alltså där som vi har sån Anna som doer sån här för som dribblande mörda men i hållgärstan igen efter vattnon och tar tvåtas slash efter vattnon så som vi söker att nästa kvinnor i större mån göra. Här vill jag kanske bara ha den distan lutnan Kyndil, men det är ganska synd att jag uppskjuta om den. 4 minuter efter 4 mål av månen. Det är man har sett slukt för i Hondbóltur att såna löster är att ta ner borster, men här så kör vi att det är öliga seende 4 distan och ett undranskott som är för längst fram vid Charles Brimnes. Det är ganska simpelt. Är det så enkelt att det inte tar det över det? Därför vet jag inte, jag vet Katarsia vi får få Orion kan känsloslagare att ta i distren liver. Birta ingåst efter Bräströj stångarna här. Så är det gå 30 minuter efter av lagtöjning här. Efter en fejlavlevering här och så är det här om skunda sig ganska synd för när vi ingåst efter hon sa väl att hon skulle skunda sig om Maja inte skulle komma på plats efter mål någonting så att Kyndil spelar 8 målvärja och i alla spel någon så här var det en tjej uteläggare inne i alla upp någon. Nej. Hon vinner Anna Brimnes. Kan man nog vinna hon men skotten räcker simpelthen inte nå väl. Ut Liljemor. Två minuter efter spela. Och här är alltså färdigt till Kyndil. Här för Torge sidan nu. Ja, till vittler som hälsar man för Jöknen och varit dömt fet mot Bar Hansen här. Och vi först så räkar man bara inte det igen. Och detta tids att vara en sån där till Kyndil att jag gånger bara inte så sånt här vill jag ha det.
jag kan se att det var inte matte lov för att dribbla till ut ur måltöjen och så läs. Tja Maja, hon ska nog hålla sig in i måltöjen vi tar hon hela bollen. Spurning ner till man dribblar om det så är en annan stöva som är galtande men här att Jacqueline Dordos för RFR i det bryter Jacqueline och skorar och vi där ju i sista minuten av Dystur någon här. Neistin vinner hentan Dystur. Spurning ner om det var vi 4-5 eller ja, kanske 6 mål och det var inte 5 mål av Mone i lötene halva minuter. Så spurning om Kyndil för pinta om urslit här i ändan av Dystur. Tjej spelare uppe i allop någon tja Kyndil nu. Och så tömt mål i hinn ändan någon. Fria Petersen ska hon också komma av måltalna. Ja, det släpper de. Och det för att undra mig om att det inte var sista mål och i Dystur i det. 20 sekunder efter Fria Petersen. Målvägen tja nästan någon som Anna Brimnes för sista året. Och fralug mål här mot ända någon till henne men det är nog inte så mycket värst i Kyndils leven i akkurat nu så att det var funt mål till henne. Det var alltså en hampliga grejer nästa säger. Lika grejer som har varit stäppafinalen till Kyndil. Neistin vinner vi 5 mål här. 19-14. Och det är bara det att Kyndil bäst skjuter 14 mål i sin Dystur. Det säger oss inte om alla spelar. Hade kanske en ja, om inte hvis det ska göra en varliga mätning så får jag se en 8-20 skott och stänken var det så kännligt och det var alltså stånk ut när kvarja för vi tar var Tori Arke av en igen till åkare här för här en samröv vi henne nu på ena vägen. Hon har sånt och jag släppa kött ut. Hon får utan att lucka fram här. Tori Arke ta vad ska man säga? Till täpan 19-14. Jag har sagt flera för att det är en stånk ut där chatikon. Det ser inte så fantasifullt ut i alla uppnån. Vad är det som feilar? Det känns, alltså Dystur känns så tunker. Det verkar som om man vid ångre eller komma upp i fär. Och alltså det är så gir. Alltså det är öliga anstott av alla uppspel. Och inte fantasier. Och inte näka. Så jag vet inte. Det är extremt tungt att spela det. Det är bara trutja viksen vi stod här och stäpa finalen. Ta kort i allt akkurat som det skulle. Hur kan det bröta så kött? Ja, men alltså jag vet inte. Jag syns inte överraskad själva. Tror jag att vi äger att vara jävnare lien här. Det är rätt för sig själva och men vi var möttar upp till stäpa finalerna och det var möttar upp i det. Så. Nu till det framvägs vi i 18 till lukar som så mycket längt ner till henne att finalplats är inte i vanta. Spelet här in. Alltså är det inte lukar mycket nu? Alltså det är nästan så kär finalplatsen. Nej, det är det inte. Alltså oavsett man är för vi kommer igen i finalen lite så är man spelar för att vinna. Så att vi eventuellt kommer att spela finaler i april ska inte avgöra om vi vinner hentan Dystur eller inte. Så nej, det spelar absolut inte eller att det är det inte för motvikmans. Avskar att det är inte sånna chattera om du kom finalerna. Kom du missa det galen nu? Nej, det är avskar det inte. Det var hästen Dystur och vi måste komma på växt och så spelar vi att mycket och ta för över den fotbollsskruva. Vi kunde inte veta bekänt mot Hvonn och eld vi alls folkon och så framvis. Tack för det Tori. Till då nästa snack om ungklängar om dem. Du ska släppa ut. Thank you. Okay. Då säger Tori Arke Samuelsen, hej Tori, jag säger inte sin bästa dag och det. Så är Marion Damberg här och hon ser månande glädje ut. Marion, det var en hamplig dag och kontor någon. Lockar vi sektionen. Tack för det. Tack för det. Tori kallat Dystur öliga tonkarna kommer jöknen. Det verkar som att här möter upp till stäppafinalen och tidmöte upp i det. Hur så upplever du att det är som är färdig fram i det? Jag upplever faktiskt att vi spela det här spelet som vi plejer spela och att vi får in och vi får faktiskt in att börjas för Kvinnuhondbóltsdystur. Vi det är en knallgå över i det och det är vi vinner på och det är mega gott. Så utlatt i standard att vi alltid hjälpa kvar väl till det flexibla till flytta dikon väl alla avtal var hyllnar. Ja, det är alltid. Vi hade några små justeringar eller aktion skulle tagas rättas på. Men jag hade alltid allt så värd ordla gott chokon. Alltså det är strävet spela 30 minuter här man börjar nästan alla tunna. Det är det men vi kommer att leva fram till isne och vi får köra då på sjön och
Vi spelar och spel det. Hvis man ska ta mot Steipa-finalen, där hade en extremt gående att ta. Vi hade en lörsta där. Vi satt av bottennivå i jocken så rätta toppnivå. Och toppnivå är ju nu man ska häva till finalen är närskast. Kan tydning kan vi urslit i mån till finalen som kommer? Det är helt extra viktigt för oss. Alltså vi har 3 veckors paus nu så det är verkligen gott att få hett på. Det är något som vi går bygga på. Jag vill säga att vi missar sin motivation alltså, men jag håller när vi är uppe där. Eller då kan man vinna en sån diss som det så är det ordentligt gott. Det tycks så också tendrar att det som börjar ju också här var ett tap som det skulle vaska av oss. Ja, men jag håller ju inte att vi hade bara inställning på att det var verkligen gott nog till som det görs så nu gör vi det. Så det var ordentligt dejligt. Är det för matcher? Ja, det är vi till, men alltså det är inte snällt. Gå Edna Marion, tack för praten. Ja, tack så mycket. Så jag som Marion Falkvar Damberg som jag så inte månande glädje en tur i Arke och i Kyndilslevne. Vi är och Leo vi Kvinnuhondbóltsdystur i mitten Neistin och Kyndil som Neistin alltså vann vi 19-14. Det märker att linjen har vunnit 2 dystur i past i landskappingene. Kyndil vann ju Steipa-finalen och det här vi att det är hemmalige som vinner Charlton Berlin och hemmavat här i Hálsi och Hálsi. Det är helt faktiskt stick. Neistin har vunnit här på förna här av hemmavat och Kyndil alltså synda på hemmadystur. Vi får vara klara att vi manstes någon om en liten löte till Line Tja som och Felon som spelar. Och till alltså Sean Neistin och Kyndil Eisne. Vi får lucka ut att leta efter domarselon och få papperarböj på plats. Så var vi klar vi manstes någon förra löte.